Hej, jag heter Kai Koskela. Jag är domare här på Södertörns tingsrätt och jag har mött många vittnen under mina år som domare här på tingsrätten. Jag ska berätta hur det går till när du vittnar här på domstolen och vilket stöd som du som vittne kan få när du kommer hit. Jag ska också berätta varför det är viktigt för dig att vittna i domstolen. Varför är det viktigt att vittna överhuvudtaget i domstol? Jo, det är för att du som vittne många gånger är den enda personen som har sett och hört någonting från platsen. Du kan vara den enda opartiska och objektiva personen som har faktiskt gjort iakttagelser som är viktiga för oss när vi ska göra en bedömning, det vill säga en rättvis bedömning av vad som har hänt. Och att få en rättvis rättegång är också grunden i en rättsstat. Det vill säga att vi ska kunna leva i en fri demokrati där vi kan lita på de rättsliga institutionerna att vi gör en rättvis bedömning, men också att alla ska kunna få leva i ett tryggt samhälle. Du kan fråga dig själv, om du skulle drabbas av någonting, skulle inte du vilja att den personen som var på platsen också kom till domstolen och vittnade till din fördel? Jag anser att det är medmänsklig plikt för dig att komma och vittna och hjälpa de personer som kanske blivit drabbade av någonting. För annars finns det också en risk för att de kriminella kan fortsätta begå brott utan att drabbas av någon konsekvens. I Sverige har vi en vittnesplikt. Och det innebär att man måste komma till domstol och vittna om man blir kallad. Det innebär att om du väljer att inte komma så kan du få betala böter. Och är det så att du inte kommer kan också hela rättegången behöva tas om. Och om du väljer att inte komma till nästa gång så kan du också bli hämtad av polisen. Vilket stöd kan jag få som vittne? På domstolen i Sverige så finns det vittnesstödjare. De flesta av vittnesstödarna arbetar ideellt och tillhör brottsofferjouren. De kan ge dig stöd inför en rättegång om du känner dig orolig eller har någon fråga. De kan hjälpa dig på väldigt många olika sätt. Ett sätt kan vara att du kontaktar vittnesstödarna innan rättegången, så kan de kort ge dig svar på de frågor som du har. Till exempel var du ska sitta någonstans, hur lång tid det tar att vittna. En annan sak är att du kan boka tid med vittnesstödare innan rättegången, så besöker ni en rättegångssal innan du kommer till domstolen, så att du får en känsla för rummet så att säga, där du ska vittna. En vittnesstödare kan också ta emot dig på rättegångsdagen och följa med dig hela vägen in i rättegångssalen. Och till och med, om det skulle behövas, sitta med dig när du vittnar. Om du som vittne känner dig rädd eller känner obehag för en åtalad eller till exempel en åhörare i rättssalen, så kan det vara så att du får berätta din berättelse inför domaren utan att den här personen du känner obehag inför är i rättssalen. Det innebär att den personen får sitta i ett annat rum och sitta och lyssna på vad du säger. Den personen kan oftast också se en bild. Det kallas medhörning och det är domstolens ordförande som fattar det beslutet. Du som vittne kan också ta med dig en vän till domstolen som kan få sitta med in i rättssalen i nästan alla mål. Och det innebär att du kan känna en extra trygghet när du kommer till domstolen. Hur går det till när man vittnar? Och du som vittne kommer få hem en kallelse. Och kallelsen står det i vilken domstol du ska vittna, vid vilken tidpunkt och vad själva vittnesmålet kommer handla om. När det är dags för ditt vittnesmål så ropar domstolen in dig in i salen. Hej, är det Jesper Andersson? Och när du öppnar dörren så kommer du mötas av en ordförande längst fram som kommer visa dig till den plats där du ska sitta. När du vittnar i domstol så ska du också avlägga en vittnesed. Och det innebär att du lovar att hålla dig till sanningen. Jag, Jesper Andersson, lovar och försäkrar. Skulle du medvetet bryta mot den här eden så döms det för brott som heter mened. Och för det brottet får man ungefär 4-6 månaders fängelse. Ed ska avläggas som alla personer som vittnar i domstolen. Om det inte är så att du är under 15 år eller är närstående till den personen som är misstänkt för brott, då ska du inte avlägga ed. Men det är fortfarande väldigt viktigt naturligtvis att du berättar det du vet och det du har kommit för att berätta till domstolen. Ett vittnesförhör går till på det sättet att åklagaren inleder med frågor. Jo du Jesper, skulle du kunna ta och berätta vad som hände egentligen den där kvällen den 20 maj? Absolut. Det är öppna frågor som innebär att du inledningsvis får berätta fritt. Åklagaren kommer också ställa följdfrågor där man kontrollerar de uppgifter som du precis har lämnat. Därefter är det dags för motförhöret och det är försvarsadvokaten som då får möjlighet att ställa frågor till dig. Ja, Jesper, är du helt säker på att du såg hela händelseförloppet? Som vittne är det viktigt att du berättar så uppriktigt som möjligt om det som du har sett och hört.
Är det så att du inte minns någonting, berätta det för domstolen då. Det är också viktigt att göra skillnad om du har sett och hört någonting själv eller om du har fått någonting återberättat för dig. Det är också viktigt att du inte undanhåller information som gör att domstolen kan dra korrekta slutsatser av det du har berättat. Det såg ganska våldsamt ut. När du vittnar i domstol så spelas förhöret in med ljud och bild. Det innebär att om målet överklagas så behöver du inte komma till hovrätten, utan då tittar hovrättens ledamöter på den här inspelningen och gör en bedömning utifrån samma material som tingsrätten haft. Och efter vittnesförhöret är slut så får du själv välja om du vill sitta kvar i rättssalen och lyssna eller om du vill lämna rättssalen och åka hem. Och om du behövs ta led från jobbet för att avdrag på lön så får du naturligtvis ersättning från staten för den kostnaden. Varför räcker inte det vittnesmål som du har lämnat till polisen eller annan myndighet? Varför måste du komma till domstolen igen och berätta allt? I det svenska rättssystemet använder vi muntlighetsprincipen. Det innebär att domstolen får bara använda det materialet som kommer fram under rättegång. Och det vill säga att det är du som vittne eller andra aktörer under rättegången berättar. Det här är viktigt så att de direkt berörda parterna, brottsoffer och den åtalade, på ett bra sätt kan försvara sig mot uppgifter direkt under rättegången. Det var ju svårt att urskilja mer än att det var... Det är därför så viktigt att du som vittne kommer till domstolen och berättar det du har sett och hört. För den personen som har begärt att du ska komma till domstolen, det vill säga åklagaren eller försvarsadvokaten, tycker att det du har att berätta är viktigt. Det kan vara uppgifter som du inte uppfattar som så viktiga, som färgen på en tröja eller tidpunkter på dygnet eller om det var halt på en väg eller så. Men det kan vara hela skillnaden i processen när domstolen slutligen lägger ett pusslet i målet. Så att det kan vara hela skillnaden på om en person frias eller fälls. Ja, är det säkert att vittna? Domstolar generellt är en säker plats. De flesta domstolar har också säkerhetskontroller. Det innebär att det fungerar ungefär så på en flygplats där man garanterar att inga farliga föremål kommer in i domstolen. Du kommer också mötas upp av ordningsvakter i domstolens lokaler som gör hela din upplevelse på domstolen trygg och säker. Vid i princip alla rättegångar så går det lugnt till. Det är inte tillåtet att fotografera eller filma i rättssalen. Skulle någon ha mobiltelefon så kommer jag be den personen stänga av mobiltelefonen och stoppa undan den. Jag som domare försöker skapa en så trygg stämning i rättssalen som möjligt. Och är det någon som bryter mot det här, det vill säga att beter sig på ett sätt som jag som domare inte kan acceptera, då har jag rätt att omedelbart be den här personen lämna salen. Om du som vittne får en kallelse till domstol så förstår jag att det kan kännas olustigt och det kan kännas jobbigt att behöva komma till domstolen och vittna. Det är ju tusentals personer varje vecka som vittnar i våra domstolar. Och vår erfarenhet är att det är väldigt få personer som blir utsatta för någon form av påtryckning. Faktum är att de flesta vittnen i efterhand känner att vittnesupplevelsen var mer positiv än de från början hade trott. Om du som vittne mot all förmodan skulle bli utsatt för någon form av påtryckning eller hot, tveka inte att kontakta polisen. Du som vittne är extremt viktig i rättsprocessen och du är också grunden till att rättsstaten eller rättssamhället ska fungera. För du kan göra hela skillnaden